man kan inte säga att jag är kändis, men jag menar typ att många känner mig nu. Och många som verkligen vill komma till mina lektioner. Man behöver inte kunna perfekt svenska för att kunna bli volontär. Till exempel jag kan inte perfekt svenska, men jag hjälper ändå. Växter som är nära släkt och kan föröka sig med varandra. Dels träna språket. Det kan vi göra på olika sätt. Kanske bara sitta och prata. Eller som vi gjorde idag med ett spel. Man ska gissa på ord och ja, säga rätt ord. Som en bingo som vi gjorde idag. Det var jättekul. Sen har vi också... Vi kommer att ha utflykter och besök till museer till exempel. Åka skridskor. Temakvällar. Idéerna kan ju komma från deltagarna. Så det är inte vi... De frivilliga som alltid ska komma på vad som ska göras, utan vi utgår ju från vad deltagarna vill egentligen. Man ska hjälpa andra människor för att då man utvecklar sig själv och man utvecklar andra också. Som i sin tur, de som man ska hjälpa till så ska de också hjälpa de andra och det blir sådär som en kedja. Hur mår du?